Misstaget var att jag inte hann riktigt komma in i rätt mod innan. Det var så mycket intryck och så hade jag liksom en och en halv sekund på mig och satt och slappna av. Ja, jag hade inte satt det innan, men jag tänkte jag kanske sätter det ändå, men så gick det ändå inte. Då blev jag förbannad. Du var jättebra. Ja, du var bra. Du var cool och åkte omkring där. Jag bara höll efter. Nej. För höga lyft, det är det vi måste få till. Eller det behöver inte vara höga kanske. Efter i lördag så blev jag ganska revanschsugen. Mycket fart, plötsliga rörelser. Vi kommer satsa på många lyft, mycket fart, hopp, rätter. Vi försöker väva in allt den här veckan. Hur mår du? Jag har ju fått en extremt stor släng av förkylningen. Kom som en stor klubba i pannan här. Knytnävsslag i fejan. Jag är lite orolig för att man känner att om man inte är riktigt i fysisk form och man ska göra massa lyft och jag ska ha upp Johanna här uppe högt och grejer så. Om man tappar lite koncentration så slutar det katastrof. På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Götesson. Markus Fagervall, ta av dig skridskorna, ta med dig gitarren och behåll dräkten du har på dig. Jättesnygg öppning med steg i cirkel runt Johanna. Svåra vändningssteg. Piruetten också på samma ställe, centrerad innan du tappade balansen där. Och sedan de här stegen och som slutade i en lots. Inte dumt alls. Skulle vara i en kombination. Markus och Johanna. Va? Alltså hoppet satt ju jättebra. Men sen, du blev ju så himla glad för att du trillade. Kan vi få höra precis. Vad hände? Vad hände? Nej, jag landade ju där. Jag landade ju bra. Exakt, du landade jättebra och så blev du så glad. Och sen vart jag glad och knöt ihop fötterna. Och så hörde du bara så här bara. Ja, precis. Ja, vi kollar poängen ändå. Ja. Fredrik 3,0, Lotta 4,0, Christer 4,0, Emanuel 3,5 och Britta 4,0. 18,5 poäng totalt. Det var lite tråkigt. Vad säger ni? Ja, det var tråkigt. Det var mycket tråkigt, men vad fan. Jag har ingen tidigare erfarenhet av ballett whatsoever, men det känns spännande. Ja. Jag har tränat för en rysk tränare som heter Viktor. Ja, det kändes som att det var läge till att ta in ryssen på träningen idag. Rasva! Davaj! Knuffa ut mig. Jävla otäckt alltså. Rasva! Tryck! Det svåraste är nog att man ska vara både mjuk och ståtlig och fin på samma gång. Det tycker jag var jävligt svårt.
här, ballett ur Svansjön med Markus Fagervall. Vem hade kunnat tro det? Fin inledning, långa skär, graciöst. Ett läckert lyft här, nog ser hon ut som en svan. Visst gör hon, Johanna? Mjukt och följsamt hela vägen. Snyggt jobbat, Markus och Johanna. Alltså, Markus, jag älskar att du var så himla seriös, att du inte larvade bort dem här. Det var så otroligt bra, tycker jag. Hur tycker du att det kändes? Det var svinkul. Jag har haft roligt i veckan och hållit på mycket med mjuka händer. Och ja, sånt. Och de hade du verkligen, verkligen fått till, tycker jag. Tack så mycket. Det var så, jag är helt tagen, ni var så fina. Jag vill att ni ska flyga iväg på flaxvingar. Ja, det ville nog bli med på. Fick du ihop det här med mjuk och ståtlig, tyckte du? Ja. Ja, jag tror det. Jag hoppas det. Vi får se vad de säger. Ja, men precis. Vi kollar poängen då. Fredrik ger 6,0. Lotta 5,5. Christer 5,5. Emanuel 5,5. Och Britta 5,5. 28 poäng. Högsta hittills. Snyggt. Poängen är kvar. Jag vill också krama. Jag skickar över till ispanelen. Ja, Fredrik går första sexa. Ja, det är... Tack. Markus, det här är helt enormt. Jag kan inte säga att man kan göra det bättre, att du dessutom vågar ta på dig vita tights. Det är hatten av. Christer, 5,5. Fullständigt strålande positioner, och det är så genomfört och du är så seriös i det du gör. Det var fruktansvärt vackert. Väldigt, väldigt bra. Emanuel, en sista kommentar. Nej, jag älskar enkelheten i det här. Ni satt inte in en massa element utan litar på känslan i musiken och uttrycket. Mycket bra. Tack för ispanelen. Ja, och gillar du den här nya ballett Markus, så ringer du 099 402 03. Ett nästintill katastrofalt första åk. Vad var det som hände? Ja, det var definitivt. Det var definitivt katastrofalt. Det var någonting som fastnade under din skridsko. Var kom den ifrån? Ja, den bara dök upp. Stoppa, okej, direkt sen. Gick lite på rumpan. Sen var musiken slut. Ja. Fan, ja, vilken nej, ångest. Det var synd. Det var synd, ja. Väldigt bra program. Som när jag var 13-14 trodde jag aldrig att det skulle vara 26. För det första åka konståkning. För det andra åka till Svansjön och ha ett svintajta trikåer i direktsändning och göra det så här. Så det var en extrem utmaning och en bedrift. Men det var fantastiskt. Vad är ni mest nöjda med den här veckan? 6,0. Är det då? Ja, men vadå? Du måste vara jättenöjd med. Jo, definitivt. Definitivt. Ja, eller... Jag är så slut i huvudet. Jag hörde vad du sa, men jag förstod inte vad du menade. Varför? Jag tänkte så här att det var procenten på en öl som jag vill ha just nu. Jag bara, okej, perfekt.